Hej och välkommen tillbaka till kanalen och till den här videon som är en power hour. Alltså jag kom du ihåg i min förra video, du vet den här höstpeppsvideon. Har du inte sett den så länkar den ner i boxen och i korten upp här ovanför. Så sa ju jag att jag skulle hitta lite nya höstrutiner eller typ hitta tillbaka till rutiner och allt sånt där. En av de grejerna var ju att jag skulle försöka undvika att städa på helgen. Jag kan säga att jag inte riktigt kommit så långt i den processen för att nu är det lördag. Hemmet behöver städas. Och jag har ingen lust egentligen att städa. Och jag har inte tid för jag ska iväg och göra grejer. Men jag vill ändå känna så här att hemmet är okej inför helgen. Så att då tänker jag att jag tar till en power hour. Och har du inte sett en power hour innan så är det så här. Tricket är att du bestämmer tid innan du börjar städa hur mycket tid du ska städa. Alltså hur länge du ska städa. Det kan vara en timme, det kan vara en halvtimme, det kan vara... Det behöver inte vara en timme. Jo, tricket är att man sätter en tid för vilken tid, alltså hur länge man vill städa. Och sen så ser man till att städa järnet så att man blir klar. Och jag känner så här, idag hoppas jag att jag kan bli klar på 1 timme och 1 kvart. För det vore perfekt, för sen måste jag åka vidare i mitt liv typ. Så vi sätter helt enkelt igång. Så du får hänga med, få lite testadinspiration och som sagt, testa igen när det är hemma för det är sjukt effektivt. Eftersom man har en deadline så blir man ju liksom pop. Håller man inte på så här juxa runt utan då kör man bara så här hardcore städning. Så nu blir det städning och musik. Here you go! Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. I don't know what I could say to convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe. But still you got me missing you. When I see you my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. God, I'm sick of this waiting. You got me going crazy tonight. So why don't you come on over and be my somebody to love? Somebody to love, somebody to love, somebody. I need somebody to love. I need somebody. I need somebody. Give me somebody, somebody to love. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel
on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, and show me what you can do. Make a move, the way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move, the way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. When it's all Det här ska jag plocka undan sen. Och soporna måste vi slänga på gården, så det ska jag slänga. done, let it go too soon. Oh, I'll be stronger if you just step right in. 'Cause I need a start to let you in. All done. Och klockan är... Jag har 15 minuter kvar, så det tog nästan exakt en timme. Så det var ju onödigt att jag satte 1 timme och kvart. Men det var ju skönt. 1 timme och hemmet är liksom i okej skick. Jag ska säga att jag hade... Förra veckan så gjorde jag en ordentlig städning. Så att idag behövdes det liksom bara liksom lite yta och så. Så att behöver du liksom grovstäda så i power hour kanske inte liksom tricket för dig. Eller då kan man ju sätta så här 4 timmar eller vad man nu vill sätta. Men nu är liksom hemmet i helgskick. Jag är svettig. Jag är så klart jag måste öppna. Och jo, men power hour är alltså ett jättebra trick för dig som har ont om tid eller har dålig motivation till att städa. För att jag menar så här, man sätter ju tiden själv och sen så när klockan ringer, vilket det inte gjorde för mig, men i vanliga fall så ringer den ju, då är man klar. Eller då måste man vara klar. Så att det som är kvar efter ringningen, det blir inte gjort. Och det här är också ett trick som jag använder typ på kvällar och sånt när jag är lite trött. Då kanske jag ställer klockan på så här, om lägenheten är lite så halvdåligt skick, så ställer jag klockan på typ 20 minuter. Och så raddar jag, för jag menar 20 minuter av en kväll kan man ju ägna åt ställning. Och sen kan man ju bara chilla resten av kvällen.
Så det är super bra. Men det var allt jag hade bjudit på den här videon. Det blev kort och koncist och effektiv. Men jag hoppas verkligen att du har gillat den här videon. Och gör det så får du jättegärna trycka tummen upp. Och så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då!